Ska vi långsegla igen? Tjena! Du ska åka från Gålö runt Utö och Nottare. Det är mycket lök, men det är på gång. Nej tack, det ska bli grymt kul. Räknar vi kanske bli uppåt en 60 distans, va? Ja. Det här kan bli hur jäkla jobbigt som helst. Jag är taggad. Taggad och lite rädd. Lite rädd, ja. Det ska nog vara. Då åker vi. Vi kör! Jävligt taggad, nervös. Vinden är perfekt. Ja. Så att det känns... Ja. Ligger på en jättelång slör. Ner förbi Utö, ner mot Nottarö. En sån här lång trip kan vara väldigt, väldigt jobbig för benen. Vi är mitt inne i en riktigt tuff kryss. Höjd av fin höjd i alla fall mot vågorna. Det är lätt att hydrofoilen slinker ur vattnet i dalarna. Vi har Nottarö på vår insida. Vi börjar närma oss Utö. I land på en strand där på Nottarö. Det var en riktig utmaning. Det var en superlång slör. Där vi låg på samma bog mest hela tiden. Så rundade upp runt Nottarö och möttes av havet och jättestora vågor. Ganska mycket blåst. Var lätt överriggad. Det var ovant att köra på andra bogen när man kör så länge på den första. Nu väntar oss 2 timmar, tuff fight. Vi kryss hela vägen uppåt. Ja, tjena. Det var en ordentlig kryss det där. Riktigt ordentligt. Ja, det är krampvarning i både ben och armar. Tillbaka på Gålö igen. Woo! We'll be right back.